Ja, men nu ska vi baka bröd. Nu har ni fått vänta nog länge. Då är det ju så här, förstår ni, att jag har ju eldat sedan tidigt i morse och jag har gjort ämnen. Och ett ämne, det beror på hur stora händer man har, men ungefär så stort så att det ryms i handen. Och så rullar man det så att det inte kommer några skarvar upp till. Och så tar man randkaven och så börjar man fram och tillbaka och låter den jobba bra. Och sen kan man vända på det. Det är ett bra sätt om man vill ha det runt och fint. Och sen är det ju så här att sådana bröd som man gör, sån kar får man. Så gör man vackra bröd, då får man en väldigt stilig kar. Men det är inte utseendet som är det viktiga. Det är ju andra saker. Det är fint. Det är längst i. Perfekt egentligen för att halstra förlömning. Kvasten. Jag kör med. Och den måste man ha i vatten. Tar man back och fjöl. Den är den här stora runda. Och back och spjörken. De heter så på bondska. Och när man då skjutsar in brödet så gör man bara en liten knyck så där. Så att det ligger. Och så tar man pinnen som man gräddar med. Och när det börjar bubbla, då kan man börja och vrida det lite grann. Och eftersom det här ska bli ett mjukbröd så lengräddar jag det. Det blev inte så dumt. Och så man sopa. Så sopar man bort det som är överflödigt mjöl. Mm. Ja. Jag tror att min gubbe blir ganska vacker i alla fall.